Vad heter du? Loreen heter jag. Hej Loreen. Hej. Vad ska du sjunga? Jag ska sjunga Alicia Keys, If I Ain't Got You. Vad betyder musiken för dig då? Åh herregud, det betyder jättemycket för mig. Jag mår bra av att sjunga, om man säger så. Och det är väl viktigt. Ja. Så det betyder jättemycket för mig. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the games. Some people think that the physical things defines what's within. I've been there before, that life's a bore, so full of the superficial. And some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but anything means nothing if I ain't got it. Anything means nothing if I ain't got you. Oh, yeah. Yeah. Grym stämma, grym närvaro. Jag tycker det är grym. Tack. Karisma har du. Jätteskön karisma. Jag såg du gjorde några moves där. Du kan dansa också, kände jag. Ja, Claes, det är några som har gått vidare som har den här stilen, men vi har också skickat många härifrån. Ska vi skicka Loreen vidare eller inte? För mig går du vidare, klockrent. Du går vidare. Ja, en en. Åh, vi har så många. Det är underbart. Ja. Chilla iväg nu. Ja, puss. Puss, puss, puss. Tack, gud.